Jag började med fotboll när jag gick på dagis någon gång. Och sen dess har jag tränat nästan varje dag. Så fotboll är 24-7 kan man säga. Alltså glädjen att spela liksom. Man får ut allting man har i kroppen. Har du en dålig dag, fotbollen gör en bra igen. Med fotbollen så blir det kanske 9 pass i veckan. Sen kör jag eget ju. Sen har vi styrketräningar och sånt. För mig gäller det att bygga upp fysiken och äta rätt kost. Det gäller att sova ordentligt. Träna 100% varje träning, varje moment man gör. Jag vet att om jag spelar så bra som jag kan och tror på mig själv och jag lyckas med det, då vet jag att jag är, då är inte många bättre.